Sväng med och följ med mig. Blippi! Hallå! Hej! Det är jag, Blippi! Och titta vad jag är! Wow! Idag är jag på Young Chefs Academy i Covington i Washington. Det här stället är så coolt! Ja, unga kockar, barn precis som du, kan komma hit och lära sig laga underbara maträtter! Kom! Hej, Blippi! Hej! Vem är du? Jag är kocken Riley. Åh, trevligt att träffas, Riley. Har du något emot att vi går och utforskar köket? Varsågoda, vi ses om en stund. Okej, kom! Wow! Kolla in det här köket! Det är så ljust och färgglatt! Wow, kom igen! Okej, det allra första man ska göra när man går in i ett kök är att tvätta händerna. Okej, jag vrider på varmvattnet. Och sen så sköljer jag dem så de blir varma och blöta. Sen tar vi lite tvål. Okej, så tvålar vi in i 20 sekunder. Och ett sätt att göra det är att sjunga alfabetet. Är du redo? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, A, Ö. Okej, nu kan vi skölja av händerna. Och så torkar vi dem. Och nu, när våra händer är torra och rena, nu kan jag ta på mig ett förkläde. Ha! Ja, man använder förkläde för då blir kläderna inte smutsiga när man håller på med att laga mat. Okej. Och får inte glömma den här fina kockskolans kockmössa. Ha! Hur ser det ut? Okej. Kolla in! Det här köket är så färgglatt! Ser du alla de här skåpen? Wow! De här, ja, de här har färgen grön. Och de här borta, ja, det här skåpet är lila. Rosa. Gult. Och blått. Wow! Jag slår vad om att det finns en massa coola saker i de här skåpen. Wow! Titta här! Mumsiga grönsaker! Ja! Vet du vad det här är för grönsak? Ja! Det här är en orange paprika! Och titta här! Ja, det här är herre kuvert! Jag älskar verkligen grönsaker! Okej! Det är så spännande! Wow! Jag vill bara sätta igång! Det här kommer bli jättegott! Ja! Här har jag fått receptet på det som vi ska laga idag. Det ser ut som att vi ska laga ugnsrostade herrikovär. Wow, de ser goda ut. Och krämig ranchdipp. Oh, det här kommer bli så smarrigt och nyttigt. Jag älskar grönsaker och jag älskar ranchdipp. Jag undrar om det är så att vi ska dippa herrikovären i ranchdippen. Wow! Okej. Det ser ut som att vi behöver en massa utrustning och en massa ingredienser. Så, då kör vi igång! Okej, vi ser om det är något vi ska ha här. Ja, visst. Jag tror att vi behöver lite olika mått. Här har vi ett litet. Här är ett mellanstort. Och ett mellanstort till. Och så ett stort. Okej. Vi ställer dem här borta. Perfekt. Sen ska vi ha... Wow! En juicepress. Med sån här kan man pressa citroner eller apelsiner eller lime. Man pressar här uppe och så kommer fruktsaften ner i behållaren. Okej, vi tar och ställer den där. Okej. Får vi se vad vi har här. Oh, vi behöver definitivt några måttskedar. Wow! Ja, det här är också olika sorters mått. Måttskedar i 4 olika storlekar. Från liten till mellanstor, till mellanstor, till stor. Okej, vi lägger dem
till den här. Perfekt. Okej, får se här. Wow. En måttkanna. Den här häller man vätskor i och sånt i fast form med. Men den här är första hand till för vätskor. Och här på kanten står måtten så man ser hur mycket man har. Okej, vi ställer ner den här. Får se. Finns det någonting här i? Det finns en massa coola saker här i. Wow, titta här! Det är en brödkavel! Åh, så söt! Det här är en liten brödkavel. Och det här är en stor brödkavel. Wow, man har dem till att platta till saker. Jag tror inte vi behöver dem idag. Men de är rätt coola och man kan spela trummor med dem. Okej, nog med lek. Dags att laga mat. Får se. Antagligen här någonstans. Visst! Två ingredienser vi behöver. Ströbröd. Och mjöl. Perfekt. Så vi stänger här. Okej. Sådär ja. Och får se. Dags för lite kalla ingredienser. Wow! Kolla in det här kylskåpet. Det är så välordnat. Okej, så här har vi lite grädde. Antagligen till ranchdippen. Vi ställer ner den här. Och ost! Parmesanost! Okej, vi ställer ner den med. Och sen har vi lite ägg. Kolla in! Okej. Och vi ställer dem där till senare. Så där ska du nog inte göra hemma. Och sen har vi lite majonnäs. Och vi ställer ner den här. Och lite gräddfil. Okej. Ställer den där. Och nu tror jag vi är redo. Ser ut som vi har de flesta ingredienserna och redskapen, men det här ser jättesvårt ut. Åh nej, om jag bara hade lite hjälp. Vill du ha hjälp, Blippi? Visst! Okay. Hej! Hej, jag tog med ingredienserna som vi saknar. Perfekt! Okej, här är receptet. Vad börjar vi med? Först värmer vi ugnen till 220 grader. Okej, jag vet hur man gör det. Okej, värm ugnen till 220 grader. Perfekt! Bra jobbat! Tack! Okej, det första vi ska göra är att ha en matsked mjöl i den här skålen. Okej. Det gäller att vara noga så man får rätt mått. Och det här är för mycket. Så vi skrapar av överflödet. Okej. Klarar du det? Visst. Okej, så vi behöver lite mjöl. Och då skopar jag upp lite. Och sen. Sådär ja. Perfekt! Snyggt, Blippi! Okej, och sen ska vi knäcka ett ägg. Okej. Och här på våran kockskola för unga så knäcker vi ägg med hjälp av bordsskivan. Inte här på kanten, då man riskerar att få alltihop på golvet. Okej. Så man knäcker det så här. Och använder tummarna för att öppna det helt. Så. Perfekt! Och så lägger vi skalet i en särskild skål. Okej, då kör vi! Vi använder bordet. Där ja! Snyggt jobbat! Och tack! Nu ska vi tvätta händerna eftersom vi rörde vid ett rått ägg. Okej. Och sådär. Vi sköljer av dem. Det är väldigt viktigt att skölja av händerna och tvätta dem ordentligt efter att ha rört vid råa ägg eller kött eller allting sånt. Nu är vi redo. Så, nu ska vi fylla en stor kopp med panko. Okej. Vi gräver upp så här. Wow.
Så, det där ser väl bra ut. Ja, så är panko precis som ströbröd? Just det, torkade brödsmulor. Okej. Jag tar en och fyller en stor kopp. Okej. I samma skål? Ja, förlåt, i en annan skål. Ja. Tack. Okej, i med det. Whee! Perfekt! Okej, och sen så ska vi ha i resten av våra kryddor. Uh-huh. Som är vitlökssalt och salt. Okej. Och då ska vi använda en fjärdedels tesked med vitlökssalt i ströbrödet. Aha. Så där. Den här? Mm. Okej. Och så ner i ströbrödet. Perfekt. Och sen en halv tesked med salt. Okej. Efter dig. Wow. Salt är så smarrigt. Så där ja. Kan du ta en visp och vispa ihop det där? Visst. Kolla in. Det här är en visp. Ja. Hur gör man? Vispa med handleden. Okej. Wow. Det är verkligen ett bra sätt att röra ihop bra allt. Bra jobbat. Just man använder den så här. Okej. Och nu är det dags att lägga våra ägg i den här mixskålen. Den rena mixskålen vi har. Okej. Okej, vi har ägget i skålen där. Oui. Ja. Aha. Och nu ska vi ta en liten skvätt med vatten. Här har vi det. Ner i ägget. Perfekt. Tackar. Mm-hmm. Ta lite vatten ner med ägget. Perfekt. Kan du vispa upp det där ägget med en gaffel åt mig? Med en gaffel? Okej. En gaffel är lättare att vispa ägg med än med en visp. Ja. Så du vispar upp det som jag gör här. Okej, så vi tar gaffeln och vispar upp ägget. Wow! Såg du ägggulan liksom sprack? Ja, nu är det ihopblandat. Toppen! Det är perfekt. Och så ska vi ta några nävar här i kuvert och lägga i här. Aha. Perfekt. Och så doppa det i mjölet. Okej. Se till att vända dem ordentligt och få dem täckta med mjöl. Okej. Vända runt dem. Wow. Det här hjälper ägget att fastna på haricots-kuverten. Okej. Intressant. Titta. Förut var de gröna, men nu är de gröna och vita. Ja, minns du att vi tvättade händerna? Det var ju jättebra att vi gjorde det, för nu rör vi ju mat med händerna. Man ska inte röra någonting efter att man rört ägg eller rått kött. Så se till att tvätta händerna efter det. Okej. Så där, nu ska vi röra äggen. Vi ska lägga haricots-kuverten. Vi ska använda två olika händer. Vi ska ha en torr hand och en blöt hand. Så vi rör inte ägget med den här handen. Vi lägger haricots-kuverten här i och vänder runt dem. Okej. Och jag tar upp gaffeln. Och nu. I med dem. Sådär. Jag spillde. Det gör inget. Okej. Wow. Titta. Det är så mycket ägg på de här kuverten. Okej. Okej, nu är det dags att lägga haricots-kuverten i ströbrödet. Vänd runt dem lite snabbt. Aha. Wow. Så. Det ser kul ut. Och sen när de är jämnt och fint täckta med ströbröd så ska vi lägga dem här på ugnsplåten. Okej. Det här kommer bli så smarrigt. Eller hur? Det ser gott ut. Vi lägger dem lite finare så det inte blir så rörigt. Aha. De gräddas jämnare och finare när de sprids ut på plåten. Så där. Det låter logiskt. Ja, för om de ligger på varandra så kommer inte värmen åt hela haricots-kuverten, eller hur? Just precis. Man vill se till att hela bitarna gräddas.
Vi är redo för ugnen. Okej, okay. Så varsågod. Varsågod. Tackar. Perfekt. De ska gräddas ungefär 10-12 minuter. Wow, det var verkligen kul att laga Harry Kovär med dig. Visst var det? Ja. Nu gör vi lite dressing och dippar dem i. Vilka ingredienser ska vi ha? Vi ska ha majonnäs, gräddfil, kärnmjölk. Oh, vänta, sa du kärnmjölk? Ja. Oh, jag sa grädde förut. Okej, okay, så det ska vara kärnmjölk. Ja, de är väldigt lika, men kärnmjölk luktar annorlunda och är tjockare. Aha. Ja, och sen citronsaft och dill, persilja, gräslök, lökpulver, vitlökspulver, salt och svartpeppar. Okej, okay, perfekt. Jag tror att vi har allting. Det tror jag med. Okej, okay, så då ska vi ta och... Jag har redan blandat ihop min. Kan du ha i majonnäsen och crème fraîchen i din stora skål? Okej, okay. Här är majonnäsen. Och sen så har vi gräddfilen. Okej, okay, sådär. Snyggt. Och nu ska vi ha i en halv kopp med kärnmjölk ner i skålen. Ja, din skål. Okej. Okay. Sådär. Perfekt. Okej, okay, nu ska vi ta fram vår en fjärdedels tesked. Mm-hmm. Perfekt, jag är redo. Och den ska vi använda till dillen här. Aha. Persilja. Och gräslök. Okej. Okay. Dill, persilja och gräslök. Sådär! Bra jobbat, Blippi! Och nu ska vi ha i en halv tesked. Okej. Okay. Lite större. Jaha. Ja, och vi ska ha den till vårt vitlökspulver. Okay. Och vårt lökpulver. Just det. Så. Så skakar vi av lite. Okej, okay. Och sen det här. Perfekt. Det här kommer bli så smarrigt. Okej, okay. Perfekt. Då rör vi ihop det där med vispen. Ja. Glöm inte att vispa med handleden. Just det. Åh, det luktar så gott. Och när vi har rört ihop det... Ska vi täcka över det och låta det svalna i kylen. Okej, då har vi bara 3 ingredienser kvar. Jaha, vilka då? Citronsaft, salt och peppar. Okej. Först så ska vi pressa vår citron. Okej. Så vi tar våra citroner okej. Som vi har skurit upp i 2 delar. Och så tar vi pressen här. Och så pressar vi ut all saft vi kan. Vi trycker och vrider runt. För att få ut all den där saften. Okej, okay. Jag provar. Oh, sådär ja. Bra jobbat. Oh, ja. Och nu borde din citron se ut ungefär så här. Nästan ja. Tom. Perfekt. Bra jobbat. Jaha. Och sen ska vi hälla citronsaften ner i dressingen. Jaha, ner med det. Snyggt. Rör ihop det. Okej, nu ska vi ha en fjärdedels tesked med salt. Så här. Okej, vi har i lite salt. Så där. Oui. Och en nypa peppar. Typ 3 varv. Okej då. 1, 2, 3. Perfekt. Och så vispar vi upp det. Okej, okay. Vispa, vispa, vispa. Två. Glöm inte att vispa med handleden. Precis. Och wow, det här kommer bli så mumsigt. Jätteläckert. Hörde du? Ja visst. Är här i kuverten färdiga då? Jajamän, vill du ta ut dem? Visst. Åh, oh, det här är så spännande. Oh, mums. Wow! De ser jättegoda ut, Blippi. Wow! Kolla in! Oh, wow!
Okej, Blippi. Det ser ut som våra haricots och vår dipsås är färdiga. Titta! Åh, det ser så gott ut! Kolla in! Wow, det här är så spännande! Stort tack för att du lärt oss hur man lagar det här. Det var bara kul att ha dig här. Välkommen tillbaka. Åh, tack! Hej då! Vi ses! Wow, det här är väldigt spännande. Nu är det dags! Mums! Det här är dippaliciöst! Så fånigt! Ja, en del tror att det inte är gott bara för att det är grönt. Men du, tro mig, det är verkligen roligt att prova ny mat. Ja, som de här smärja här i kuverten som vi har lagat. Ja! Mums! Nyttig mat kan faktiskt vara jättegod. Ha! Bra jobbat i köket. Ha! Wow! Wee! Ha! Ha! Visst har det varit roligt att laga haricots och göra ranch dip. Mums! Det var så gott! Du, om du vill ha hela receptet så kan du gå in på Young Chefs Academys hemsida och kolla in deras blogg. Woohoo! Nå, nu är det slut på den här videon. Men om du vill se fler videos från mig så behöver du bara söka på mitt namn. Ska vi bokstavera mitt namn? B-L-I-P-P-I! Blippi! Snyggt jobbat! Okej! Okay. Vi ses igen! Hej då! Hallå! Jag heter Blippi och idag är jag på Pini-bageriet i Seattle, Washington. Wow, kolla bara! Åh, det här är så coolt! Ja, vi är i det bakre rummet. Det här kallas för ett kök. Åh, och kolla vad det här är! Wow! Kolla bara! Wow! Det här ett förkläde. Åh, kolla bara. Kolla blommorna. Det här förklädet kommer hjälpa mig att hålla mig ren medan jag bakar. Japp, jag har ätit mycket grönsaker idag. Japp, och nu när jag har ätit en massa nyttig mat så finns det plats för massa smaskigt och sött. Ska bli så spännande. Nu kör vi! Wow! Kolla vilket ställe! Wow, det finns så många coola grejer här. Ja, som ett litet mat. Ja, man kan ha massor med saker här. Och då vet man exakt hur mycket av en ingrediens man har i det här måttet. Wow, eller en jättestor sked. Wow, man kan röra om en massa saker med den här. Oh, wow, kolla den här. Ja, en slickepott. Boing. Så coolt. Jag lägger den här så länge. Wow! Ser ut som att vi har vinäger. Nam! Okej, okay, så där. Wow, häng med! Wow! Ett jättestort handfat! Wow! Det är här jag diskar en massa grejer. Wow! Oh, på tal om att diska. Wow! Hallå! Kolla! På den här diskmaskinen! Man stoppar in en massa smutsig disk här. Och sen... dänger man den. Så häftigt! Wow! Kolla! Det här är en spis. Wow! Man kan laga så mycket mat här. Wow! Det finns plats för så många kastruller. Åh, ser du den lilla elden där? Ja, det här är ingen leksak. Man måste vara väldigt försiktig när man lagar mat. Wow! Nam! Ja! Kolla på allt det här goda! Wow! Det här är makroner. Och de ser så smaskiga ut. Kolla på den här! Den här har färgen röd. Wow! Det ser ut som att vi har några gröna och några blå och några orangea. Wow! Kolla! Jag tar en orange och en blå. Haha! Mina två favoritfärger! Ah! Jag äter dem senare. Haha! Wow! Vi har några svarta sesamkakor. Nam! Wow! Och några UV-kakor. Nam! Kolla de här! Jag öppnar den så här.
Wow! Vad är det där för färg? Ja, färgen lila. Ja, det är faktiskt inget färgmedel i de här. Det här, ja, det där är färgen av ingredienserna i kakan. Det är så coolt! Okej, vi lägger den där, så äter vi den sen. Åh, kolla de här gulliga sakerna. Ser ut som... Vad är det här för djur? Ja! Ja! En ko! Åh, en vaniljtårta. Ja, Blippis kalastårta. Vill du stava mitt namn med mig? B-L-I-P-P-I. Blippi! Ja! Och en trippelchokladkaka. Den ser så smarrig ut. Och du, vi kanske kan baka några av de här idag. Ja, vad sägs om att göra några makroner? Ja! Wow, kolla! Jag tvättar händerna och jag skrubbar dem i 20 sekunder. Ah, vet du hur länge 20 sekunder är? Jo, det är ungefär så lång tid det tar att sjunga ABC-sången. Vill du sjunga den med mig? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, A, Ä, Ö. Så ja! Okej! Vi sköljer dem. Wow! Nu är de alldeles rena. Okej. Perfekt. Stäng av vattnet. Oh. Wow! Nu är jag redo att baka lite smarriga godsaker. Hej! Vem är du? Hej, jag heter Jennifer. Jag är bagare på Pini bageriet. Wow! Trevligt att träffas. Jag heter Blippi. Är det här ingredienserna? Ja, det här är ingredienserna till makroner. Oh, så vad har vi här? Ja, först har vi ägg och vi har mandelmjöl, vi har socker och vi har en viktig ingrediens som heter salt. När man äter det är det väldigt salt, men när man har det i efterrätter gör det faktiskt de sötare och godare. Oh, det låter så smaskigt. Och du sa mandelmjöl. Varför använder vi det istället för vanligt mjöl? Jo, mandelmjöl är speciellt, för när man har det i makroner gör det dem mindre klibbiga än med vanligt mjöl och det gör dem väldigt lätta. Wow, det är så coolt. Men du, är det okej om jag blandar alla ingredienserna? Ja, du kan väl lägga i alla ingredienserna i en bunke och sen ner i mixen, så går jag och gör i ordning ugnen. Okej. Woho! Då så, nu blandar vi alla ingredienserna och sen lägger vi ner dem i mixen. Okej. Först. Har vi saltet? Perfekt. Sen har vi i socker. Sen mandelmjölet. Oh, kolla! En liten skål, en mellanstor och en stor. Så där ja. Perfekt. Och så har vi äggen. Ja, vänta lite. Jag måste förmodligen knäcka äggen. Okej då, nu kör vi. Nu ska jag lägga det i mixen. Ja! Oh, kolla! Det här är en jättestor mixermaskin. Kolla hur stor den är. Det är en stor visp här. Wow. Och så ser det ut som att det är en grön på-knapp. En röd stopp-knapp. Och en bunke som jag kan lägga alla ingredienserna i. Okej, då kör vi. Jag häller i dem. Det är redan lite smet där sedan tidigare. Det här kommer bli en stor sats. Okej, nu när alla ingredienserna är i måste vi se till att locket är stängt. Vi måste höja upp bunken. Så där ja. Och nu måste vi skruva den här i påläge. Så där ja. Och sen trycker vi på den gröna startknappen om 3, 2, 1. Ja! Kolla hur den mixar!
Smeten är färdig! Det här är stor bunke. Okej, nästa sak vi behöver göra är att ta lite av smeten och lägga den inuti de här spritspåsarna. Ja, vilken form har den här spritspåsen? Ja, ser ut som en triangel. Perfekt! Ser du att man kan öppna dem? Ja, det är här man har i all smeten. Och kolla! Ja, vi har redan lite smet i en spritspåse. Okej, Jennifer. Nu när vi har smeten i spritspåsen, vad gör vi nu? Ja, först måste vi klippa upp påsen. Okej. Okay. Jag klipper min. Och klipper din. Okej. Okay. Okej, okay. Och nu ska vi göra några komakroner. Åh! För att göra det behöver man först en stor cirkel. Okej. Okay. Vi ska alltså göra komakroner och vi behöver en stor cirkel. Är det där huvudet? Det där kommer bli huvudet, ja. Okay. Sen behöver vi två små cirklar högst upp som öron. Okej. Okay. Det här var inte riktigt. Vad kul. Okej, okay, jag ser det. Huvudet och två öron. Här, får jag prova? Okej. Okay. Sådär. Ja, precis sådär. Och sen, ett öra, två öron. Perfekt! Det kommer bli en jättebra ko. Okej, okay, ska vi göra flera? Ja, nu fyller vi hela plåten. Okej, okay, nu kör vi! Färdiga, kan du väl slänga in de här i ugnen i 20 minuter så gör jag i ordning smörkrämen. Okej, okay. Ja visst. Jag slänger in de här i ugnen i 20 minuter. Okej, okay. Så jag sätter på mig de här skyddshandskarna. Okej. Okay. Ja, nu kör vi! Wow! Jag använder säkerhetshandskar för... Ugnar är inga leksaker. Man måste vara väldigt försiktig. Okej, okay. Vad var det Jennifer sa? Hon sa 20 minuter. Åh, det är en lång tid att vänta. Men vänta lite. Vet du vad jag gillar att göra när jag väntar? Ja, jag brukar dansa! Woho! Hörde du det där? Ja! Det där ljudet betyder att de förmodligen är klara! Ja! Vi öppnar och tittar på makronerna. Wow! Vad hette? De ser så smaskiga ut! Wow! Kolla! Nu är det dags att dekorera. Det där ser så kul ut. Du, får jag prova? Visst, Blippi, prova på det bara. Visst, okej. Okay. Ja, det ser ut som att vi har tre färger här. Vi har svart. Och sen ser det ut som att vi har vit. Och sen ser det ut som att vi har färgen rosa. Få se, vad är det vi skapar? Ja, just det. Kommer du ihåg de här från tidigare? Ja, en ko. En söt ko. Den har ju två ögon, den har två öron, har några fläckar och en jättesöt nos. Okej, okay, jag lägger ner den här. Och jag börjar med den svarta. Okej, okay, och jag börjar med två ögon. Och så behöver vi göra fläckarna.
Och en söt liten lugg längst upp. Okej, nu byter jag till den rosa. Okej, ser ut som att vi ska ha rosa här på öronen. Och som bas i näsan. Sist men inte minst, den vita färgen. Vi ska bara ta jättelite, vi tog lite för mycket. Men det är okej. Sådär ja. Hur ser det ut? Ja, ser ut som en ko. Wow, den ser jättebra ut. Okej, vi fortsätter dekorera. Wow, kolla! Ja, en blippis kalastårta. Nam! Wow, vad är det här? Ja, makroner. Nam, de är så goda. Men vad är det här? Jo, ser ut som en fluga. Ja, det är en orange blippi makronfluga. Den ser jättegod ut, eller hur? Ja, och du, kolla här. Jag har 2 strutar med glasyr. Mina 2 favoritfärger. Blå och orange. Kolla här. Jag har en blippi makron som är tom. Inga färger alls. Så kanske, bara kanske, vi kan använda lite av den här glasyren för att dekorera den. Min vanliga fluga är orange. Men jag tänker faktiskt använda lite blått också. Så, vi spritsar ut lite. Wow! Det där ser coolt ut. Vi gör en stor prick där. Och vi gör en stor prick där. Vad säger som en där? Åh, och en enda här borta. Wohohoho! Det där ser inte ut som min fluga, eller hur? Nej, men det är okej. Ibland när man är kreativ, ja, faktiskt alltid när man är kreativ, så kan man göra vad man än vill. Ja, som det här. Hohoho! Kolla! Wow! Nam! Visst ser det gott ut? Nam! Men du, kolla nu. Jag gör en till stor klump. Ja, en blå! Och jag gör den hela vägen här. Och sen tar jag lite orange ovanpå. Wow! Så, ser det där smaskens ut? Eller ser det där smaskens ut? Nam! De här är så goda! Det har varit så kul att baka allt det här goda med dig, eller hur? Ja, jag vill ge ett extra stort tack till Jennifer på Punybageriet i Seattle, Washington. Wow, hon har gjort ett jättebra jobb och de här är så smaskens! Ja, det här var slutet på den här videon. Men om du vill se fler av mina videos behöver du bara stava till mitt namn. Vill du stava det med mig? Beredd? B-L-I-P-P-I. Blippi, bra jobbat! Okej, vi ses igen! Hej då! Hej, det är jag, Blippi. Och idag är jag på Woodland Parks djurpark i Seattle, Washington. Åh, kolla här! Det här är djurparkens informationsområde. Ja, här finns en karta över djurparken. Jag undrar vilka djur vi kommer att se idag på djurparken. Åh, vi kanske får se... en grizzlybjörn. Det hade varit så coolt! Eller, de har gorillor här också. De har så många olika sorters djur som flamingos. Kolla på det här långa djuret. Det här är en giraff. Det är ett jättelångt djur. Ja. Det finns en massa djur vi kan lära oss om. Nu kör vi! Wow! Kolla in det här stället! Ja, den här hemvisten ser ut som Alaska. Eller Pacific Northwest. Eller Kanada. Ja! Och jag har lite förfriskningar till det här djuret. Men först,
vill jag att du gissar vilket djur som har sin hemvist här. Ja, det är en björn. Det är en jättestor björn. Åh, den är brun. Ja, det är en grizzlybjörn. Wow, det här är helt galet. Ja, okej. Jag har fått tillstånd att sprida ut den här maten och näringen så att björnen kan äta den. Nu kör vi! Okej, först har jag lite malet kaffe, ser du? Ja, det är bara vanligt kaffe. Så om man sprider ut det lite här kommer kanske björnen att rulla sig i det. Björnen älskar att rulla sig i kaffe. Aha, okej, kanske lite här. Så där ja. Och kanske kanske lite här. Så där ja. Okej. Vi ställer den här och så tar vi såklart med den när vi går sen. Ja, kolla de här. Det här är kex. Ja. Den här grizzlybjörnen älskar de här kexen. Så jag provar att lägga ut några här. Sådär, ja. Okej. Jag kastar några och gör en liten stig. Okej. Wow, vad är det här? Pumpakrydda. Nam! Okej. Vi sprider ut lite av det här. Okej. Jag har fortfarande några kex. Kolla här! Ja, jag har en massa frukt och grönsaker här. Haha, jag älskar frukt och grönsaker. Ja, som selleri med lite jordnötssmör och honung på. Nam! Oh, ser ut som att vi har vindruvor. Nam! Och vi har lite päron. Och vi har lite morötter. Och lite äpplen. Och lite vattenmelon. Ja, jag lägger lite kex här på den här lilla ön. Okej, perfekt. Den här frukten luktar så gott. Okej, lite mera pumpakrydda. Okej. Och sen går jag ända ner dit och lägger ut lite mer mat. Wow! Den här björnen kommer ha en massa gott att äta här. Så! Nu tar jag min matlåda och sen släpper vi ut björnen så att den kan få sig ett litet smaskigt mellanmål. Wow, kolla! Det är Kima! Kima är en jättestor grizzlybjörn och han älskar maten vi la ut till honom. Bra jobbat! Nu kollar vi på honom. Är Dave. Och Dave är en giraff. Han är så lång. Varsågod Dave. Jag matar Dave med lite romansallad. Dave älskar romansallad. Hej, hur mår du? Wow, kolla här. Dave använder sin tunga ungefär som en hand för att ta maten upp till sin mun. Wow, Dave är så cool. Varsågod Dave. Okej. Vi ses sen Dave. Jag har fler djur att besöka. Häng med!
är vid gorillornas hemvist. Wow! Kolla på henne! Vad gullig hon är! Wow! Ja, de kastar ut lite förfriskningar så att gorillorna har något att snacksa på. Jag älskar att snacksa! Den här samlingen gorillor, den här gruppen kallas för en trupp. Wohoho! Grupp rimmar på trupp. Wow! Alla de här gorillorna är faktiskt honor, förutom två. Såg du den stora, den med silverryggen? Ja, den gorillan är ledaren av truppen och han är en silverrygg. Alla de här gorillorna är västliga låglandsgorillor. Det finns faktiskt en hane till. Det är en liten bebis. Åh, så söt! Okej, vi kollar när de äter mat. Epacnoda sinuata. Det är en sorts skalbagge. Ser du vad de äter för mat? Wow! Ja, det ser ut som bananer. Jag gillar också banan. Wow! Kolla vad jag är. Jag är i småkrypslabbet. Ja, det är här alla småkrypen hänger och äter och sover. Ja, det är här de huvudsakligen bor. Wow! Ser ut som en massa fågelspindlar där uppe. Wow! Och här nere, en vandrande pinne. En vandrande pinne från Nya Guinea. Wow! Det är helt galet. Wow! Det finns små olika sorters småkryp och insekter här inne. Wow! Ännu fler. Oh, spindlar. Oh, en giftspindel. Den lådan vill vi verkligen inte öppna. Men du! Om vi går till det andra rummet, kanske de kan ta fram lite småkryp åt oss så vi kan se dem på nära håll. Ja, häng med! Wow, kolla! Det här är en djungelnymf. Wow, vad har hon för färg? Ja, hon har färgen grön. Jag visste faktiskt att det var en hona, för hanarna är bruna och hon är grön. Ja, ser du att hon ser ut som ett löv? Ja, hon ser ut som ett grönt löv. Men om det vore en kille skulle han se ut som ett brunt löv. Wow! Djungelnymfer är världens tyngsta insekter. Ja, hon är inte ens fullvuxen än. Och kolla bara hur stor hon är. Wow! Ser ut som att hon håller på att stretcha. Så tramsigt. Wow. Hon ser så cool ut. Wow. Wow. Kolla. Ja, det här ser ut som en spindel. Wow, vilken stor spindel. Det här är faktiskt en roshårig kilespindel. Wow, hallå. Jag brukade vara jätterädd för spindlar. Men inte nu längre. Den här är faktiskt jättesnäll. Ja, om jag låter den krypa på mig så biter den inte mig. Den här är jättesnäll och den ser jättehårig ut. Kolla på henne. Det här är faktiskt en honspindel. Wow. Och hon är ungefär 17 år gammal. Wow. Vilket sött litet småkryp. Nej, inte litet. Så stort. Wow, vad är det här? Det här är flamboyanta blomskalbaggar. Wow, de är så blanka. Ja, de två färgerna jag kan se på dem är grön och gul. Deras små horn. Hannarna har små horn som ser ut att ha färgen röd. Eller orange. Wow. De hänger bara här på den här träbiten. De älskar att äta fallfrukt. Jag älskar också frukt. Wow. Kolla.
Jag har några skaldjur på den här plexiglasskivan. Ja, det här är partulasniglar. Wow, de är så söta. Ser du att de har små hårda skal? Ja, de hjälper till att skydda dem. Wow, de här kommer ifrån ön Tahiti. Åh, jag älskar Tahiti. Det är så soligt och vackert där. Men det finns faktiskt inga såna här kvar i det vilda. De finns bara i djurparker, i fångenskap. Vi försöker faktiskt återföra dem till deras naturliga hemvist. Men nu kan vi iaktta dem och se på dem när de äter sin mat. Hallå! Visst har det varit kul att lära sig om djur idag på Woodland Parks djurpark i Seattle, Washington? Ja, det har det! Men det här är slutet av den här videon. Om du vill se fler av mina videos behöver du bara söka på mitt namn. Vill du stava det med mig? B-L-I-P-P-I! Blippi! Bra jobbat! Okej, nu går jag och lär mig mer om djur.